Den 2 april 1912 röstade man i riksdagen om kvinnlig rösträtt. Av riksdagens ledamöter var det 198 som röstade för att kvinnorna skulle få rösträtt. Det var 46 fler än de som röstade nej. Hur många procent röstade nej avrundat till heltal? Så är det ja, är det 198. Nej är ju det 46 fler, det betyder att 198 subtraherar med 46. Så 198 subtraherar med 46. Då har vi 152 som har sagt nej. Och vi pratar om andelen här. Andelen i procent är delen av det hela. Multiplicera med 100%. Så delen är ju nej-sida. Så har vi 152. Varför det nej-sida? Därför att den som röstade nej. Och hela är ju alla som röstade ja och eller nej. Men det är ju inte ja eller nej. Så har vi 198 addera med 152. Det är 350. Så 152 dividera med 350. Just det, multiplicera med 100% här också. Multiplicera med 100%. Så att vi får 152 dividera med 350. Och sen multiplicerar vi med 100%. Då är det cirka 43%. Därför att vi skulle avrunda till heltal.